Bibelkikaren.se välkomnar dig till Söndagspodden. Hej, vad kul att just du lyssnar på Söndagspodden. Vi som pratar är ett gift par som heter Thomas och Mia. Välkommen att följa med oss på en vandring genom världens mest spridda bok, Bibeln. Berättelsen om när Arons stav grönskar hittar du i fjärde Mosebokens 17 kapitel. Detta är vad som hände. Herren sa till Mose: "Se åt israeliterna att var och en av stamöverhuvudena ska ge dig en stav för varje stam, 12 stycken. Skriv namnet på var och en av dess ledare på dessa stavar. Skriv Arons namn på Levi stams stav, för det ska finnas en stav för varje familjeöverhuvud. Lägg sedan alla stavarna i uppenbarelsetältet framför förbundstecknet, där jag brukar möta dig framför arken. Hans stav som jag har utvalt kommer att grönska. Då slipper jag höra israeliternas ständiga knotande mot er." Mose talade till israeliterna och var och en av de 12 stamledarna, Aron inräknad, bar fram en stav till honom. Mose lade dem framför Herren i förbundstecknets tält. När han kom tillbaka nästa dag grönskade Arons stav som representerade Levis stam, och inte bara grönskade, utan hade knoppar och blommor och bar mogna mandlar. Mose bar ut stavarna som låg inför Herren till israeliterna, och de såg på dem. Sen tog var och en sin stav. Herren sa då till Mose: "Lägg tillbaka Arons stav vid sidan av arken. Där ska den alltid finnas som en varning för de upproriska. Så gör du slut på deras knotande mot mig och de slipper dö." Mose gjorde allt som Herren hade sagt. Förra veckan talade vi om hur Mose och Arons ledarskap ifrågasattes. Och i dagens bibelavsnitt använde Gud Arons stav till en påminnelse. Du kanske undrar hur staven kan bli en stark påminnelse. Staven är en symbol för auktoritet. Herden använder staven till att leda och korrigera sin flock. Det var Arons stav som förvandlades till en orm inför farao. Det var också Arons stav som användes när Gud förvandlade floden Nilen till blod. Arons stav användes vid grodplågan och vid myggplågan. Stav som auktoritet låter kanske lite konstigt för dig. Men faktum är att vi har rester av denna symbolik i vår egen kultur. Typiskt för monarkier är att kungen har en spira. Spiran symboliserar kungens världsliga makt och hans av Gud givna plikt att rättfärdigt regera och döma sitt folk. Historiskt sett lever vi i en extremt svag monarki, och därför låter detta kanske lite starkt för oss. Du kanske inte visste att ordet spira faktiskt betyder stav eller avkvistad stam. På samma sätt används även spira eller stav även i Nya testamentet. I Uppenbarelseboken 2 kan vi läsa Jesu budskap till församlingen i Thyatira. Citat: "Den som segrar och fortsätter att göra min vilja ända till slutet, honom ska jag ge makt över folken. Han ska härska över dem med en spira av järn och krossa den som lerkrukor. Liksom jag har fått den makten av min fader, och jag ska ge honom morgonstjärnan." Slutcitat. Gud skapar med staven i dagens bibelavsnitt en mycket stark symbol som folket har hos sig som en ständig påminnelse och varning. Att göra uppror mot Gud slutar aldrig bra. Att denna symbol behövs säger mycket om den fallna naturen i människan. Något som vi alla brottas med och måste låta Gud förvandla i oss. Nya testamentet refererar på flera ställen tillbaka till händelserna i öknen som ett varnande exempel. I första Korintsebrevet 10 kan vi läsa, citat: "Det som hände dem har blivit ett varnande exempel för oss, för att inte vi liksom det ska ha begär till det onda,
Knota inte heller så som en del av dem gjorde. Slutcitat. Några verser senare kan vi också läsa. Citat. Det som hände dem tjänar som exempel och skrevs ner för att varna oss som har världens slut inpå oss. Slutcitat. Jag har med egna ögon sett hur förödande bråk om och i ledarskapet i församlingen kan vara. Det har potential att totalt slå sönder en gemenskap och förlama allt. Det är också mycket attacker på detta område. Det tycks vara ett favoritområde för fienden. Kanske för att om det lyckas så är det ett väldigt effektivt vapen. Här spelar kulturen i samhället fienden i händerna. När denna kultur också smyger sig in i församlingen så blir det så mycket lättare att så splittring. För alla tänker ur ett individperspektiv. Vilken kontrast detta är mot Jesu perspektiv som vi kan läsa i Lukas 9. Citat. Sedan sa han till allt folket: om någon vill följa mig måste han förneka sig själv. Varje dag ta sitt kors och följa mig. Den som vill rädda sitt liv ska mista det. Men den som mister sitt liv för min skull, han ska rädda det. Vad vinner en människa om hela världen blir hennes? Om hon samtidigt går evigt förlorad? Slutcitat. Bara att läsa dessa ord så kan man känna hur det är en frontalkrock med tidsandan som vi lever i. Att förneka sig själv betyder inte att se ner på sig själv eller att ha en dålig självbild. Vi har skäl till en bättre självbild än alla andra eftersom vi är älskade av Gud, inte på grund av vår förmåga eller gärningar, utan för att vi är Guds barn. Självförnekelse handlar istället om att ha sina prioriteringar rätt. Det handlar om att inte fastna i mina egna behov, att inte sätta mig själv först. Att klamra sig fast vid sitt liv leder bara till att du förlorar det. Vi måste våga satsa på det som Gud leder oss till, även om det med mänskliga ögon kostar på och blir till vad korset blev för Jesus. Kom ihåg att Gud vet vad du behöver. Han tar hand om dina behov. Jesus sa, citat, oroa er alltså inte för vad ni ska äta och dricka eller för vad ni ska ta på er. För sådant jagar all världens folk efter. Er fader i himlen vet att ni behöver allt detta. Sök först Guds rike och hans rättfärdighet, så ska ni få allt det övriga också. Slutcitat. Gud vill att du ska lita på honom så mycket att du vågar släppa kontrollen genom att ta det steg som han leder dig till. Och när det är konflikter i vår omgivning får vi ta till oss Paulus ord i Timoteus i det andra brevet kapitel 5. Citat. Undvik att bli indragen i dumma och okunniga diskussioner. Du vet att det bara leder till bråk, och den som tjänar Herren ska inte bråka. Han måste vara vänlig mot alla och kunna undervisa av tålamod och på ett milt sätt visa de människor till rätta som säger emot honom. Kanske ger då Gud dessa människor en möjlighet att vända om och förstå sanningen. Slutcitat. Med ödmjukhet och mildhet vill jag låta det ljus som jag har skina, utan att gömma det, utan att skämmas. Jag är fast besluten att lita på Gud i allt som kommer min väg och ber att han reser upp sin församling från alla dessa disputer. Att vi var och en kan ta till oss Jesu undervisning och undvika att göra om israelernas misstag från öken. Låt oss börja med att gå till rätta med oss själva och våra egna attityder. Man kan ju undra varför israeliterna ständigt bråkade om själva prästämbetet. I upproret som vi talade om i förra söndagspodden dog tusentals människor för att de inte kunde acceptera Guds val.
Ledarna för de 12 stammarna kunde inte nöja sig med de positioner och den makt de redan hade. De ville ha mer. I dagens bibelberättelse får alla ledarna lämna in sina ledarstavar med inristade namn på till Mose. Han lägger sedan ut dem inför Guds ansikte i uppenbarelsetältet. Herren låter sedan den stav som representerar Guds vilja slå ut i full blom och bära frukt. Jag vill personligen stanna upp vid ledarnas 2 stora synder. Att inte lita på Gud och att vilja bestämma själva. Känns som att vi i våra församlingar idag ofta lider av samma problem. Det är ganska uppenbart att det inte var den andliga dimensionen av prästämbetet som ledarna för Israels stammar sökte. Hade det varit det skulle ju Guds vilja och instruktioner stått i fokus. Nej, det var positionen, privilegierna och äran de ville åt. Precis som ängeln Lucifer, innan han i högmod föll i synd och förde in ondska i världen. Högmod sägs vara den yttersta drivkraften i all synd och ödmjukhet dess motsats. Högmod innebär en alltför stor självuppskattning och självhävdelse, medan en ödmjuk person har en balanserad självuppfattning och är medveten om sina begränsningar. Så hur blir man då en ödmjuk kristen? Jo, genom att sträva efter en utgivande kärlek som sätter andras bästa först. I Kolosserbrevet står det om en innerlig medkänsla som Gud vill att vi ska klä på oss. Den senaste veckan har jag funderat mycket på hur innerlig medkänsla verkligen är en bra definition av den form av kärlek som den helige Ande nu kallar oss att sprida. I världen har kärleken ofta sin grund i mig själv, mina behov och mina känslor. Men innerlig medkänsla är att känna in den andra, min medmänniska. Detta är verkligen lättare sagt än gjort har jag märkt. Speciellt om jag har blivit sårad av någon. Samtidigt så drömmer jag om att genom den heliga andes kraft lära mig att älska på detta sätt. Jag märker även att när jag tänker på människor som exempelvis lever i öppen synd växer min kärlek till dem när jag försöker förstå och känna innerlig medkänsla. Denna attityd betyder inte att jag ursäktar synden. Men när jag älskar mer innerligt öppnas nya dörrar att nå dem. Hade Israels ledare drivits av kärlek mer än högmod, hade utgången varit en annan. Ni är Guds utvalda, heliga och älskade. Klä er därför i innerlig medkänsla, godhet, ödmjukhet, mildhet och tålamod. Men det viktigaste av allt är att ni älskar varandra, för kärleken är det band som binder er samman till en fullständig enhet. Kolosserbrevet 3:12. Be gärna efter mig. Käre Gud, jag tackar för att du har visat mig innerlig medkänsla som jag nu får sprida vidare. Förlåt mig för att jag inte alltid har låtit din heliga ande fylla mig med Kristi kärlek till alla. Hjälp mig nu släppa allt högmod och liksom Arons stav för att blomma ut och bära andens frukt. Helige Ande, led mig veckan som kommer. I Jesu namn jag ber. Amen. Helande och var oss när. Kom.
söker